Om vi har talen 120 och 5, vad blir då summan, differensen, produkten och kvoten? Vad betyder de här matteorden? Jo, summan är det vi får när vi adderar två stycken tal, när vi lägger ihop två stycken tal. Så det blir alltså 120 plus 5 är det vi ska göra. Då är det alltså 125. Differensen kallas svaret när vi tar de olika termerna och subtraherar dem. Alltså tar minus 120 minus 5. Alltså 115 är differensen. Alltså svaret kallas differensen. Och när man tar plus i räknesättet, alltså addition, så kallas svaret för summa. Och här kallas svaret för differens. Produkten är när vi gångar dem, multiplicerar dem, 120 gånger 5. Och produkten blir då 600. Så svaret kallas alltså 600, produkten blir 600. De här 120 och 5, när man multiplicerar med varandra för att få produkten 600, så kallas faktiskt de här som faktor. Faktor kallas, 120 kallas faktor och 5 kallas faktor och svaret är produkten. Så kommer vi till sista alternativet. Det är division, kallas svaret för en kvot. Så 120 delat på 5. Och då blir det 24. Och då kallar man alltså svaret för 24. Kvoten är 24. 120 står i täljaren och 5 står i nämnaren. Så täljaren är 120 och nämnaren är 5. Och svaret kallas kvot och det är 24 i det här fallet.